Bra, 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 bra
Vända, vända, vända! Kolla, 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 kolla!
Alja. Kom igen! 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 Kom igen!
Etme. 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 Bro bak. Hadi oğlum. Bak aslan. Etme. Vem var det?
Tempo. Ja, det är bra.
Kom igen, Bo! Vi kör lite så här en tag till! Vänta lite, eller? Nej, vi kör på! Noga omställningarna! Vi leder nu! Höger! Fortsätt du, Bo! Kom igen! Du har honom där, ja! Gå här! Kasper, snacka in den där! Kom igen, till höger! Det är
Sakta Luke! Kom igen, vänta! Bra, så. Bra. Bollarna nere. Hej! Hallå! Bra kaffe! Bra!
Ja, Mucki, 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 pass. Mucki! Men jag har vunnit fel! Jag har en väldigt många sekunder. Bra! Okej, bra, bra, bra! Okej, det är bra. Du först. Tänk er på att det går. Ja, ja. Bakom, bring!